En familj jag bott hos var bra. De tog inte emot mig bara för cashen eller för en hushållerska som städade och lagade mat åt dem. Man känner snabbt om de gillar en, och då gillar man dem tillbaka. Det hade ingen lång lista med skrivna regler, utan jag fick märka vad som gällde. Vi äter vid 6-tiden, så då var jag på plats, och var jag inte där blev jag inte bestraffad. Utan då fattade de att jag kanske inte mådde bra och frågade vad det var. Och jag gillar ju att laga mat och hålla snyggt, så jag var gärna i köket och frågade om jag kunde hjälpa till. Duka eller om jag skulle dammsuga. Det är kul att göra saker när man inte blir straffad om man inte gör det. Och blev jag arg uppkastad i en kruka i golvet, så sa de att det var okej att vara arg men inte okej att sönder saker. En gång blev jag utslängd från en lektion för att jag pratat. En klasskompis hade ställt en fråga och jag svarade. Och läraren sa att jag fick gå ut från lektionen. Sen skrev han upp det som skolk. Familjemamma ringde och skällde ut honom och tog mitt parti. Hon kunde tvätta mina kläder ibland. Jag såg att du hade så mycket smutstvätt, så jag slängde in en maskin, kan hon säga. Fast det var mitt ansvar. Jag fick inte avdrag om jag lät bli att bädda sängen eller dra upp rullgardinen. De förstod att jag var tonårig och trotsig, och att jag betedde mig som en normal tonåring gör. Man gör tvärt emot än vad de vuxna säger. Och finns det regler så bryter man dem. Det kändes nästan som jag kunde vara mig själv utan att riskera att bli flyttad till ett nytt ställe när jag var jobbig. Och jag respekterade dem, för de respekterade mig.